watch it deep. Yeah, facing right out to the audience. Yeah. That's right. So the foot is like this. Always up. Never slouch, but up. Yeah, good, good. Non c'è aria a fare un danzo o niente? So così è? So c'è il piano a sure, right? So it's very smack, and you're like, and you go like, yeah, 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 very nice. And you bend it and fall, you bend it fall. No. Titta è det vi kallar ett fiaskofjäsk. Lägg märke till hur lätt det har fiasko över hela sig. Så nöje på det. Det är källorna som ser ett så fint exemplar. Lägg märke till det djupa linjerna och det dumme, tomme blicka i ögon. Du är god, du Charlie Brown. Idealet för allt som är bra. För du har en skap och en skap och är här. Det känns fast i kanske en konstiga. Och se på mig! Teori, kjolare.
sant, Lucy. Ja, det är det. Jag är inte något test. Och det finns ingen grund att jag ska fortsätta med att leva på den här planeten. Ja, det finns det. Bara en grund att jag ska fortsätta med att leva på den här planeten. Men för det första så har du en västerbror som är väldigt glad. Av och till får jag verkligen sagt det. Nu, husk Adagio con brio. Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play. Får tillbaka. Where seldom is heard a discouraging word. Over mitt liv. And the skies are not cloudy all day. Vi sitter det här på det här. Lycka är att lära och plystre och kunna sjunga.
har klocka.